Nu hänger inte jag med här. Hade jag bara en halv där? Snyggt, jag ska hämta socker. Bello in italiano, eh? Bellissimo. Fari. Buongiorno, eh? Giacomo. Grossetano, arrivato il Grossetano, eh? Arrivato il Grossetano. Il re del latte Maremma. O semplicemente il re. Il re. Il papa, il re. Il cac. Chilometri d'amore. Chilometri senza... d'amore. Senza... Senza... No, con grinta. Con amore. Con tutto. E perché parliamo in italiano? Perché abbiamo scelto questa strada di... Di vita. Di vita e... Da ora in poi parliamo solo in italiano. E quelli che non ci capiscono... Vai. Non si può fare nulla, come si dice a Firenze. Secondo me la cosa importante è non fa reggere la paura. Con un po' di grinta, con un po' d'amore, con un po' di tutto. Tu puoi capire queste cose. È certo. Un giorno. Certo. Tutta la gente. Di nuovo. Ascoltando tutto quello, deve capire tutte le parole, che ovviamente non è grammaticamente fantastico, a parte mio, a parte tuo, a parte mia è straordinario e perfetta. Come no, la grammatica, diciamo che ho fatto gavetta. La gavetta l'ho fatta, due gavette diverse. Sì. Ma comunque bellissime. Che ne dici di incominciare? Anche il proteri frizzante. Anche il proteri frizzante. Il proteri frizzante. E allora, vediamo. No. Ecco. Eccoci. Allora, spostati! Stai zitto. Stiamo lavorando qua. Ok, pronto? Come no? Yo! Bentornati al Chilometri d'Amore con Christian Borelecce e Thomas Wilbacher. Andiamo. Andiamo. E da oggi lo facciamo in italiano. Sì. No? Ma perché? Perché? La gente prateri hanno capito, ma ce lo spieghi te. No, ma io siamo un po' stanchi delle persone che dice che non si può fare niente. Infatti. In italiano, bla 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 bla. Noi lo facciamo nel nostro modo, eh? E il nostro modo è così. Questo è il nostro pratri, se qualcuno ci vuole ascoltare, va benissimo. Se non va d'accordo, allora ci sono altri pratri. No, non c'è altri pratri, altri podcast. Allora, di cosa parliamo? Parliamo di Totti, parliamo di Montenegro, parliamo di... Poleksic. Poleksic. Bella storia di Poleksic. Bellissima. Diciamo interessante. Forse non è così bella, ma secondo me è anche bella. Vediamo. Diciamo nel bene e nel male, no? Cominci te. Io faccio come gli altri ascoltatori. Ascolto.
e così lo facciamo in svedese. Ok, nu kör vi. Välkomna ni andra som har stannat kvar. Mm. Som har grintan, som har visat grintan. Kärleken, ja. Som förstår att det här är ett program 45 sekunder kärlek. Där det är faktiskt ett kilometer i Damore utan italienska inslag är som, det är som, vill jag på att säga, som ett, ja, men i grunden, ett glas utan i grunden handlar det precis om så här att jag, och det har vi ju berättat i de första avsnitten. Och då var jag jättesur på dig för du försökte översätta allting till svenska. Ja, jag vet. Så att det är allt är mitt fel. Ja, men skiten man får nu för tiden, det handlar om att man gör, att man drar för mycket kopplingar till Italien, att man använder italienska uttryck och så här. Men då ska jag förklara bara, som vi förklarade i första avsnittet också. Det här och den här podcasten, eller vad ni, som den kallas, det här prateriet. Det är ett samtal mellan dig och mig och det är som vi pratar med varandra. Sen så får man ta det precis som det är, eller så tar man det inte. Tar man det inte och då finns det, ja, då drar man det. Ja. Svårare än så är det faktiskt inte. Och det är inte så att det bara handlar om italiensk fotboll heller. Nej. Utan det handlar ju också om de i forti gemellaggi che c'è con altri sport, altri paesi. Ja. Allt möjligt. Starka tvillingskap helt enkelt som finns mellan andra länder och sport. Ja, nu står det där och översätter. L'interprete. Ja. Den story jag tänkte börja med. För att vi ska hylla... vi känner ju en väldigt stark gemellaggio såklart med Montenegro. Det ligger faktiskt bara på andra sidan vattnet från vårt älskade Italien. Och de gick ju bra mot England. Så det är så större anledning att prata om... Poleksic, som inte spelade mot England. Han Nej. Satt på bänken. Nej, exakt. Han satt på bänken. Och varför vill jag prata om Poleksic då? Undrar ju du. Det är därför att det finns mycket intressant att säga om honom. Jag tänkte börja lite grejer med vad som hände med Poleksic när han var i Lecce. Och sen ska du köra lite betting på Poleksic. Ja, avslutning. Det finns ju inte så jättemycket att köra. Men jag kan Nej, men vi kan väl absolut. Konstatera. Vi kan konstatera. Hur som helst, det finns en jättebra historia. Jag har ju varit... Om inte så är den ju en del av din historia på ett eller annat sätt. För att förstå honom och helheten. Facciamo insieme. Ja. Och då, han kommer ju till Lecce inför 02-03. Han är där så tidigt. Men han har ju blivit då liksom lite så gammal så att det är inte så att Lecce tar honom för att han ska köra Primavera. Nej. Utan de tar honom för att han men på sikt kanske blir en första keeper. Och då är det faktiskt så roligt som så att... Vad sa du, vilket årtal var vi? 0-2-0-3, Serie B. Delio Rossi tränar. Vad spelar Fiorentina då? Ja, det får du berätta. C2. Det ska spelas i början av mars. Mot Messina hemma på Via del Mare. Vad heter Messina på svenska? Nej, sorry. Fortsätt. Ja, två ganska unga montenegriner. Heta. Davaravaravaravara. Jag ska inte säga att de ställer till problem, för det är ju människor vi gillar, ja. Men det blev lite problem där och då. För att Messinas svarte spelare, Zorro, kommer du ihåg honom? Ja, för tusan. Det är väldigt svårt att inte komma ihåg Zorro, för Zorro blev ju väldigt, väldigt ledsen i ett läge. Och det kunde du prata mer inte... om mot Inter. Ja, nej, men absolut. Ska vi ta det nu eller? Ja, ta den. Han, det är ju ett senare skede. Ja, exakt. Mm. Han fick ju Uluati, det vill säga... ljud mot sig under matchen och protesterade genom att gå av. Ja. Det vill säga, han var ett offer för rasism där och då. Det var väldigt uppmärksammat. Och, han viktigt att inte förknippat Zorro med Zorro. Det är en annan kille. Ja, det var bättre om han varit Zorro i och för sig. Va? Hur som helst, offer för rasism. Men nu ska vi berätta om när Zorro minsann delade ut lite grejer mot i Montenegrini. Och nu håller du upp den här precis som... Så kan man göra. Fortsätt du. Det här är liksom... Jag är ju kameraman också. Då är det så att vissa saker är ju känsliga. Ja. Och nu, vi har ju många lyssnare från Balkan. Så att de känner sig igen. Det här kan säkert... Det här är mycket bättre än vad vi kan. Men jag bara konstaterar att saker och ting gick överstyr den här viktig match. Lecce går om... Alltså det är fortfarande så att Messina har ju inte gått upp i A. Så de ska ju inte göra det heller. Så att de är ju någonstans... ingen bryr sig om Messina om man nu ska vara lite elak. Men Lecce jobbar ju för att komma tillbaka. Det är ju där som är precis upp ur Serie A efter att ha varit där i tre säsonger. Så det är en viktig match och det är viktigt att saker och ting sköts på ett bra sätt helt enkelt. Men då får Zorro,
Då får han ur sig, det blir lite polemik, och han får ur sig ett albanese till våra montenegrinska vänner, det vill säga Vucinic, som är inbytt i matchen. Och ja, Polexic då helt enkelt. Och Polexic sitter ju på bänken, inte bara i landslaget nu senast mot England, utan även där så sitter han på bänken. Så det här bråket, det slutar med då att Vucinic, han sparkar sina spelare, får två matchers avstängning. Polexic, han får en match avstängd, men han blir alltså utvisad från bänken och ställer ju till det, för Lecce har gjort sina tre byten. Det är en kvart kvar, och de får ju också en utvisad i Vucinic här, så att de är 10 man och så vidare och så vidare. Och riskar ju såklart, för händer någonting sista kvarten, då finns det ingen keeper, för att keepern är på Lecce och han är utvisad för att han blev kallad albanese och han löpte emot. Och det tror jag man drar ganska stora växlar på i Lecce, för jag kan säga att efter den här incidenten så hämtar sig aldrig riktigt på Lecce faktiskt. Han fick ju inte mycket speltid den här 02-03 säsongen, i princip ingen alls, men 03-04-04-05 då var han ändå liksom andre keeper. Han var någon som Corvino tänkte att men det här kanske kan bli en första keeper. Det här kanske kan bli precis lika bra som Vucinic kan bli, precis lika bra kan Polexic bli. Men det är någonstans när Corvino slutar och till Fiorentina, då är också den sista förespråkaren för Polexic. Ja. Och det kan ju hända att Corvino är jättebesviken på honom också, så att det hade hänt i alla fall. Men hur som helst, 05-06, då försvinner ju han och du får Corvino av Lecce. Polexic lämnar Italien, och han har liksom inte återvänt. Han har återvänt med landslaget faktiskt, just i Lecce. Och ta sig, jag vet inte om han åkte direkt, men förr eller senare så kommer han till Debreceni. Precis, och där gör han både det ena och det andra, och det kan du berätta om lite mer. Det har jag erkänt i efterhand, men när Fiorentina spelade i Champions League så hade man både då, ja, man hade ju Debreceni var det ju UEFA-cupen. Jag tror det var Europa League, men det var Europa League. Det kommer jag ihåg. Det var nog Europa League. Eller var det verkligen? Det var inte, nej, det var nog... Alltså, hur som helst, det ringer på Polexics telefon hemma i Ungern. Så är det ju. Vad fan? Det måste ha varit Europa League. Ja, hur som helst. Det vet ni om som lyssnar nu. Nu ställde det till det i huvudet för mig. Ja, det märkte jag verkligen. Var ju nästan på alla de bortamatcherna och hemmamatcherna under den perioden. Alltså både Europa League och Champions League. Men jag var inte i Debrecen. Och nu ska jag lite med dig. Och varför? Du var så säker på utgången av den matchen. För när du köpte den, så du ville inte åka på den. Nej, men det var ju det som var grejen. Det var inte så att Fiorentina hade köpt något. Utan i det här fallet så handlade det ju om att de hade sålt sig. Precis som Bari gjorde när de redan var klara mer eller mindre för att åka ut, så sålde de sina matcher och delade med sig av sin lärdom och sina kunskaper om utgången av matchen till ultras, familjemedlemmar och så vidare. Mm. Och det är ju det som är en del av Calcio Scommesse. Och ganska otroligt faktiskt att Bari, om jag bara gör det korta binariot, ganska otroligt att Bari inte har åkt ner i C1 och om man tänker på det, Lecce liksom har sålt en match. Tung patron, alltså det finns ju många intressanta. Verkligen, men så insyltade som de var, alltså, de är ju kanske Scommesse, och i Bari så men det är ju finns... illegalt spel en del av vardagen mer än någon annanstans, kanske i Italien. Men har de ju stängt, jag tror de har stängt uppåt 15-20 spelhallar. Ja. Alltså inte spelhallar, arkadspelhallar, utan spelombud helt enkelt, som vi kallar det för här uppe. Men precis, så Bari betalar ingenting för här, om man nu ska hårdra lite grann. Lecce har betalat och Polexic har betalat. Ja. För stackars Polexic lyckas ju då, det kom ju fram att han har fått samtalet och han har erkänt att han har inte fört vidare informationen, och blir ju avstängd i 2 hela säsonger. Man har ju nu kommit tillbaka efter sin avstängning och sitter ju faktiskt på bänken. Man har tagit tillbaka landslagsplatsen i Montenegro ändå, men snacka om spelare. Bara att få sitta på den bänken för sitt landslag är han nog ganska stolt över efter det som har hänt. Det får man ju... En karriär kan ju vara över. En annan målvakt som råkar ut för spelskandal och som nu faktiskt har blivit rentvådd då är fri, så att säga. Det är ju Jimmy Fontana, min favorit, som har skrivit boken
Vad är det? Ett liv som andra målvakt, någonting liknande. Det är vackert. Då ska man vara mentalt stark när du jobbar andra kiter. Han har ju aldrig varit första målvakt. Nej. Och han har alltid, han är ett perfekt exempel på hur man ska agera. Han har alltid funnit sig i situationen. Och han har aldrig löpt amok, i alla fall inte på bänken. Nej, och han löper ju lite, nej inte på bänken precis, utan han löper amok lite vid sidan. Programmerat kan man kalla hans. Det finns ju ett sådär favoritklipp som jag har när han går ut från en restaurang i Torino och det står 300-400 Torino-fans utanför. Och så går han och alla säger, grande Jimmy, grande Jimmy. Och sen så drar han igång ramsan då, Contro Juve-ramsan. Så här liksom... Da Ultra, verkligen. Nej, men det är en bra kille med andra ord. Ja. Han gillar vi. Kan ni den ramsan, ni som lyssnar förresten? Alltså, jag kan lägga ut det här klippet. Ja, jag kan twittra ut det. Det måste du faktiskt göra. Ja. Du lägger ut det klippet. Ska vi se om vi hittar någonting? Det lär väl inte finnas några klipp kvar från Oleksic i Lecce. För jag menar, internet var ju inte så utbyggt på den tiden. Ja, och sen så är det inte så att man sparar och gör... Vad säger man? Målkavalkader kan man ju se av spelare. Tror man kan till exempel se ingen Totis Omagi alla. På Lexic. Nej, det finns ingen Omagi. Nej, det borde väl egentligen vi göra faktiskt. Med betoning just på Omagi då. Ja. Det här är ett svenskt brotteri. Ja, men kul att lägga ut Debrecen-målen i alla fall. De lär ju finnas någonstans där. Vargas gjorde minst ett mål den matchen. Det var ju på den tiden Vargas var bra. Gjorde mål i Lecces match mot Messina för övrigt. Den matchen då. Lecce höll undan till 1-1. Det stod 1-1 i den här incidenten, 75 minuten. Höll undan, men... På tal om livsöden så är Valery Borsinovs livsöde... livsöde är inte speciellt tragiskt. Han är ju en multimiljonär som spelar fotboll. Men hans karriär blev aldrig det man hade tänkt. Och jag minns fortfarande när jag var på Retirot för säsongen. Uppe i Castelrotto. Säsongen som han blev såld. Och jag var faktiskt där en vecka innan han blev såld. Och då hade man då från... Han var ju väldigt omtyckt av fansen, Valery. Vi hade bland annat en sång i Kurva Fesel där vi sjöng Metil Bulgaro, Metil Bulgaro, Metil Bulgaro, Metil Bulgaro. När han satt på bänken så ville vi ha in honom. Men då hade man en banderoll att... behåll Borginov liksom. Nonsitoka. Men... Han, det var en turbulent tid, så han tränade nästan ingenting med laget. Han gick mest omkring. Och jag hade en tröja som jag hade lovat Knut få signera. En Borsinov-tröja helt enkelt. För en tina tröja som jag hade lovat att fixa så att han signade. Och jag sa till honom liksom så här, första kill. Åh, Valery. Vill ha en autograf liksom. Ja, jag kommer. Så gick han och pratade. Gick i sina flip-flop och snackade i telefon. Hela tiden telefonen klistrad mot örat. Fick aldrig någon autograf. Det blev aldrig någon. Och sen, där och då var han ju... Han var på väg bort. Och även om han hade haft en dålig period i Fiorentina så stod han ändå på toppen av sin karriär. Han var fortfarande ung och han hade väldigt mycket erbjudanden från andra klubbar. Och man kunde ändå spekulera i en väldigt, väldigt stor, fin framtid. Och det han hade visat i Fiorentina var ju fantastiskt dessutom. Det lilla liksom han ändå hade varit... För att backa det bandet då, så vet vi ju alla vem Corvino lurar på Il Bulgaro. Ja. Vilket ju bara är också... Jag vet inte om det är kul, men det är intressant i alla fall. Ja. Corvino som hade haft honom under sina vingar väldigt länge och tagit honom som 12-13-åring på Malta. På Malta och så vidare och så vidare. Ja. En duktig sportchef bredas på, säger inte jag över lik här. Men han lever ju faktiskt i Bulgaro, men Corvino, riktigt, riktigt stort sportcheferi, sättet hanterar Borsinov på, förstår att han har inte mer att ge här. Exakt samma grej med Nicoli som Corvino under så många, alltså stora delar av sin karriär verkligen har någonstans velat få aktivt försök och också haft i Casarano. Två spelare som Corvino... Liksom, när han summerar sin karriär har... Ja, men han har ingen god relation med dem i alla fall. Mikkola har ju vid flera tillfällen i intervjuer och andra sammanhang... Ska verkligen vi säga att han varit, är besviken? Ja, men han är besviken, men han har verkligen gått hårt mot honom. Och sagt att en gång var han som min far, nu är han ingenting. Alltså ganska stora ord ändå. Men Borsinov
Där är det nästan lite tvärtom. Alltså, han fattade ju någonstans att Corvino hade rätt och att han gjorde fel i Fiorentina. För det handlade ju om att han hade ett comportamento som... ska vi översätta det eller? Nej, skit i det. Som inte funkade helt enkelt. Diciamo som non inte... alla Ledesma. Nej, så långt ifrån du kan komma egentligen. Ja, ja. Det ser man. Ledesma. Du gör det du ska, du gör som Ledesma och det kan man tycka är tråkigt hit och dit. Eller så gör du tvärtom och då kan det faktiskt... Ja, det går många gånger åt helvete om du inte klarar och av det. Och sen måste man ju då till... det är inte Bojinovs försvar, men man måste ändå nämna att det är ju också skador som har förstört hans karriär. Så är det. Jag menar, han har klippt både knän och akilleshälar. Vad säger man? Det är ju tendine d'Achille, heter det ju på italienska. Det heter hälsena. Så är det. Så att, ja. Och jag menar, en av hans styrkor, Bojinov, var ju hans skott och hans skatt och hans ryck. Och det har han inte längre. Och då, ja, även om han fortfarande liksom är helt okej snabb. Ja, men nu har han blivit en, som du brukar säga, baktung spelare. Lite som Di Carmine, men han har inte prima punta-egenskaperna. Nej, han har ju aldrig varit en prima punta som jag ser. Eller han är en prima, jo han skulle kunna vara prima punta. Men en Ronaldo prima punta, alltså den riktiga Ronaldo prima punta, det vill säga en som står högst upp, men som går framförallt i djupled. Och i djupled gick han ju när Lecce gick upp 0-2-0-3 hemma mot Palermo 3-0. Hela Italien var helt säker på att det var Palermo som skulle upp och det var någonstans bestämt och hit och dit. Och Berlusconi tyckte att Palermo merita bla bla bla. Men då vad tycker Berlusconi nu? Camorani, Giacomazzi och Il Bulgaro. Ja, jag vet inte. Han kanske vill ha andra grejer. Jag vill Bulgaro nu. Den gode Silvio. Men det var mycket om spelaröden där. Det finns ju ett annat spelaröde som eventuellt... Jag säger inte att det är vackrare, men det har ju ändå på något sätt... Det håller på att sluta mycket finare, det spelarödet. Som är, det är ju ett 20-årigt spelaröde som ska firas nu på... Ja, i påskhelgen, jag förstår. Och eftersom du tycker så mycket om Roma och Totti så tänkte jag att, kan inte du prata om det? Jo, det kan vi göra. Han kom in i en match för 20 år sedan och gjorde sin A-lagsdebut. Och sen dess då så har det ju blivit 20 väldigt vackra år. 20 år som bandiera i ett Roma. 20 år av spekulationer till andra, kanske på pappret, större klubbar. Men han har alltid stannat och det är väl det som är, förutom målen och hans fantastiska spel, det man kommer komma ihåg är väl att han är l'ultimo bandiera, helt enkelt. Det är den sista bandieran som vi ser här. Jag har svårt att se att det någonsin kommer komma upp en spelare med, framförallt alltså, som är så pass bra som ändå Totti har varit. För att bandieri för mig, det räcker inte med att du är som Viviano, liksom att du, eller att du väljer en klubb med ditt hjärta, utan om du ska verkligen vara en tung bandiera, då ska du också vara en väldigt, väldigt stor fotbollsspelare. Och sannolikheten i den moderna fotbollen att det ska komma upp och att vi får en till sån, den är väldigt liten. Och som någon slags tung symbolik här kan jag tycka i det här, så när jag sitter framför datorn och twittret här igår kväll, apropå Roma som ju någonstans håller på att vara och bli en bandiera för en calcio moderno fullt ut här. Det är inte bara Disney och Nike och allt vad det nu var. Nu har ju även Roma, de gav en kort teaser av nya officiella Roma-tv som man gör ihop med Kick TV. Som då är på amerikanska såklart. Fullkomligt vedervärdigt måste jag säga. Och det känns som en ödesironi att de gör det precis samtidigt som Totti då firar sina 20 år. Så att för mig blir det någonstans, ja, men om inte sista så det är en av de sista spikarna i den underbara calcio-kista som vi bär omkring på den. Det är det vi gör i det här plotteriet. Vi bär omkring på den här kistan. Jag tror ändå att det finns, någonstans så finns det ju så starka krafter och det finns så mycket tradition och många konservativa, mäktiga människor inom Il Calcio som gör att det alltid kommer finnas kvar på ett eller annat sätt. Två grejer som hände i veckan. Kolla bara, ska jag säga ett, ja, du ska få säga det, men jag ska bara säga en sak snabbt. Ett exempel på det som lever kvar och det som jag tror kommer leva kvar framöver, det är ju
en viss del av kultur och mentalitet i bland fansen. Som vägrar Il Calcio Moderno. Och som, det är inte bara så att det är de gamla, de som var stora och tunga ultras på 70-80-talet som bär fram Calcio Moderno. Ja, exakt. Utan det är ju Lindgren och Gustafsson och gänget som nu är förespråkare för kontro Il Calcio Moderno. Precis. Tiki-takan är död och vi är mot tiki-takan. Tiki-takan är ju precis lika mycket modern fotboll som det nya Roma, som ju faktiskt försökte spela tiki-taka. Det skiter jag igen så mycket i liksom, sen att fotbollen utvecklas rent tekniskt. Det bryr jag mig inte speciellt mycket om. Men idag möter Hellas Verona Sassuolo på bortaplan på Bralja i Modena. Över 3000 fans. De har alltså fått be om extra biljetter. Och då har vi inte ens räknat med de som har köpt biljetter till långsidorna. Pratade med en kompis i Verona som sa att det var upp mot 5000 hela spanska kommer åka till den matchen. Och kan man ju prata hur mycket som helst om Calcio Moderno och sådär, men där finns fortfarande mentalitet kvar och det i min värld, och alltså som jag har levt Calcio, så är det ju från en kurva och kilometer i Damore, jag kuskat runt och liksom sett mina lag. Det är fotboll och det kan ingen ta ifrån oss. Det kan ingen ta ifrån dig och det kan ingen ta ifrån mig och det kan ingen ta ifrån Lindgren. Två grejer som hände i veckan som har det här att göra väldigt tydligt. De Laurentiis, ännu ett utspel, ett kanske modernt utspel från De Laurentiis. Som ju handlade om, det handlar egentligen om allt möjligt, men vi kan säga att det handlar om att man ska gå någonstans gå ner i 16 lag i serie A. Och han var jättehet på att bygga en stadion i Napoli, det är klart han vill göra det. Och då vill han trolla bort kurvan. Shit, han käkar batterier på något vänster. Ja, fortsätt. Ja. Men kan man säga glädjande då för oss är ju att hans utspel är i princip inte kommenterat. Ingen går ut och stödjer, ingen nappar. Alltså, man skulle kunna tänka sig att om han har lite fog för sin vilja här och man har lite stöd, och för han är ju en farlig man, det har vi pratat om tidigare, så hade man kan tänka sig att han skulle kunna få lite mer stöd, men han diciamo che ho lato nel deserto, eller hur, han pratar i öppningen helt enkelt, och det tyckte jag var, det är intressant att notera att det inte blev någon respons. Den andra grejen är ju att vår vän, och jag vill inte kalla honom vän längre, men Abodi, fullkomligt livsfarlig. Ja. Och jag börjar någonstans inse nu vad det var med, för en gång i tiden så gick ju Lotito head to head med honom när han försökte nästla sig in i Lazio och så knuffade han ut honom. Och det är därför någonstans Lotito ledde motståndet mot Abodi som president för ligaföreningen. Liga A då helt enkelt. Nu börjar ju man spekulera i om det är så att Abodi faktiskt är på väg att ta serie B mot en apertura och en clausura. Vilket ju också, jag såg det. Ja, för mig blir det också Calcio Moderno, även om det går väl att argumentera för att varför är det Calcio Moderno? Ja, men du fuckar med ett serieupplägg som du... Och det är någonting som jag inte gillar, och det kan ha att göra med min egen ignorans. Så att... jag är väl inte rätt person att prata alldeles för mycket om det, men apertura clausura, det är kontro. Det skulle jag till och med kunna göra en t-shirt med. Ja, det är fullkomligt värdet såklart. Men vi får se hur mycket han... Det är 5 april, är ju ett väldigt, väldigt viktigt datum där, för då ska ju han... Då ska han komma och presentera verkligen detaljerat, exakt så här vill jag ha... det här är min idé om så att säga, den framtida, och han är ju redan den framtida Serie B-fotboll, utan den framtida fotbollen. Och han verkar ju få klubbarna med sig. Ja, de står ju och jublar. Va? Och nu är de till exempel jättenöjda med att han har ju infört Salary cap. Ett individuellt sådant också efter att ha varit kanske på en annan nivå tidigare. Så nu får man inte tjäna mer än 150 000 euro som spelare. Och 150 000 ytterligare i bonus. Så du kan komma upp i 300 000 om du vill. Och visst, du får gå över, men då reduceras andra ersättningar från som ligaföreningen pytsar ut så att säga, centralt. Och ge då till då, det man går över nu, det kommer ju ges till ungdomsfotbollen. Top 8, Final 8. Final 8. Lagen. Precis, så att det händer mycket. Och det gäller att hålla ögonen på den här Calcio Moderno-bollen. För att, jag menar, Serie B ligger ju minst lika varmt i vårt hjärta som Serie A. Ja, och det känns ju nästan som att hotet faktiskt är... Det värsta som skulle kunna hända är ju att Serie B blir en experimentverkstad för den nya... Men nu är det ju en sak som
jag kan hålla med om och som jag är ganska övertygad om att han kommer presentera när han kör sitt nya upplägg, det är ju att man kommer gå ner i lag. Alltså, det är ju en väldigt lång serie och det vill vi, ja. Precis. Så grejen är att det är också det som gör honom så farlig, för att han gör också bra grejer. Ja, vem säger någonting emot salary capen? Ja. Inte jag i alla fall. Ja. Vem säger någonting emot att gå ner i lagantalet? Ja. Men då har vi ju fan velat ända sedan de gick upp på den här vansinniga 22 i den här Casu Catania härvan för x antal år sedan. Så det är de här som gör bra grejer men som har en agenda som också innehåller, ja, jag vet inte vad jag ska kalla det, livsfarliga grejer helt enkelt. Det är de man måste se upp med. Abode är alltså precis lika farlig som De Laurentiis, som välvalda delar av det nya Roma till exempel. Så vi håller ögonen på det här. De lurar oss inte så lätt. Men Roma har i alla fall fått igenom någonting som vi gillar, det är det här nya away card man kan få. Där har du åka på bortamatchen. Det är inte så att det är allting är bad, utan det är nel bene nel male. Det är lite bra, det är lite dåligt. Och, men håll för guds skull ögonen på båda och. Det är så lätt att bara... Jag menar, fan, vi har ju hållit på ett helt liv med att hålla på koll på det som är på planen. Det är lätt att nicka till lite och sen så står man där med skägget i brevlådan, 16 lag och en stängd Serie A. De Laurentiis. Så är det. Spelaröden, Totti. Ja, vi har ju pratat om Totti spelaröde. Vi kan väl bara konstatera en gång. Han säger ju dagens Gazzetta, det kan ju berätta bara. Kan ju meddela, för jag kan tänka mig att det är många lyssnare som inte har Gazzetta. Lång intervju med honom. Toto Totti är rubriken. Och han säger att jag var 12 år när jag blev av med oskulden. Med en 17-årig tjej. Och sen så får han då kommentera, såklart som alla nu för tiden ska kommentera, homosexuella. Vad säger du om det? Jo, jag tror att Italien inte riktigt är redo för outing. Ja, det är ytterligare en då som... Kan vi kalla det här för, är det här också modern fotboll? Det vill säga fotbollsspelarna pratar om allting annat. Ja, men de får ju frågorna. De får frågorna. Men det har vi väl fått i alla tider också. Det är väl bara att man... Fast en gång i tiden fick de en lön och inte. Nej, alltså om bögfrågan eller homosexuell fråga. Det är ganska, ska vi säga, modern fråga. Jag skulle säga att 4%, 3% kanske av fotbollsspelarna har varit antingen homosexuella eller bisexuella genom alla tider. Mm. Det är min egen kommentar kring det. Punto. Men Totti, vi kan väl bara, när vi hyllar honom nu, och jag kanske vill hylla honom någonstans ännu mer, för jag, mitt hjärta har klappat lite mer för Roma än vad ditt hjärta har ju. Det har inte varit så mycket Roma i det hjärtat, så är det ju. Men jag tycker ändå att det är väldigt roligt. Vad hade hänt med det här spelarödet om det här fantastiska? Kom ihåg att det fanns en mycket, mycket skicklig argentinsk tränare som heter Bianchi, som i och för sig inte gick så där bra, men han hade ett ganska stort mandat i början av sin sejour i Roma, för han skulle ta Roma tillbaka till toppen. Och vad ville den Bianchi? Jo, han ville skeppa iväg Totti. Han ville inte sälja honom, men han ville liksom få bort honom, låna ut honom. Och vem vet hur det spelarödet hade sett ut om han hade fått till... Jag menar, vem fan vill hänga en Jutardini i ett halvår? Det kan ju döda vem som helst, eller hur? Så att... Det kan hända lite allt möjligt. Och sen är ju frågan, vad händer i framtiden? Och hur länge kommer det här spelarödet att pågå och fortsätta? Mm. Han pratar ju till exempel idag om VM 2014. Ja. Som han tänker på som faktiskt en möjlighet. En sak som är intressant här. Men det är ju också det är så, ju... och det konstaterar han själv också. Det är ju så att om det skulle gå dåligt. Han skulle floppa under VM. Att han Prandelli tar med honom och det går inget bra. Då skulle han ju få så förbannat mycket emot. Ja, det var fel att ta med, han är gammal. Han är starkare än så, jag tror att Prandelli är starkare än så också. Och det kommer inte gå dåligt i VM 2014. Nej, vi är VM-guld. Ta i trä. VM-guld. Det är viktigt tycker jag att komma ihåg här också, och sen kan man tolka det på olika sätt. Kom ihåg här nu, inte för den här säsongen, men inför förra säsongen, vad Franco Baldini sa om Totti och att han var pigro, eller vad var det han var för något? Jag kommer lat. Inte ihåg. Han var lat, eller så var han inte lat, och man kunde tolka det på olika sätt, men Totti förstår någonstans vad jag menar, så Franco Baldini. Så att,
det går å ena sidan argumentera för att Tottis nyvunna form, för jag menar, han har ju en form stratosfärik här någonstans. Ja, men det är tack vare Franco Baldini att han utmanade honom där och då. Eller så är det bara konstaterat att Franco Baldini egentligen ville någonting annat. Han ville någonstans operera bort Totti, för att det är komplicerat att ha Totti i ett lag. Punkt slut. Och det var ju ja, men så här, det är komplicerat för Luis Enrique som inte var jättehet på att spela honom. Absolut, så är det ju. Men det är väldigt komplicerat att ha en Totti i ett lag när han är dålig. Alltså en dålig Totti kanske mest komplicerad du kan hantera. Däremot en bra Totti är väldigt enkelt att hantera. Trevlig resa, buon viaggio. Buon viaggio. Buon viaggio, kör försiktigt. Samma, ciao. Ciao. Vaya proprietario, con Dios, som vi säger på spanska. Proprietario. Precis. Totti. Nej, men det är väldigt enkelt att hantera en Totti i form. För det är bara att sätta honom på plan och så levererar han. Det är rätt mycket grejer som är enkelt att hantera i form när det fungerar. Och det är ju någonstans i svårigheterna man ser både det ena och det andra. Precis som du ser både det ena och det andra när vi står här verkligen och pratar. Men Totti, det är vackert. Vi får se hur det går nu. Det finns en del storpynt och så här. Var orolig för att det här blir Palermos svolta. Ja. Det går ju också att se på det på lite alla möjliga andra sätt. Jag tror väl inte. Jag tror att tyvärr för Palermos del och Piange Io, när jag säger det här, de är bortanför. Det finns liksom ingen svolta som kan rädda det här. Okej, det finns en Sanino som ju kan, som är en vulkan, men han tror inte heller på det här. Jag vet att han inte tror på det. Nej. Han sitter där på tränarbänkar och så vidare. Och han kan ju göra en fantastisk avslutning. Alltså som gagnar hans karriär. Men Palermo åker ändå ner. Så är det. De är borta för svåldar. Och precis som du pratade om tidigare. Om ett Palermo som man vill ha upp i Serie A. Lika mycket så känns det som att fotbollsmakten vill ha ner Palermo i Serie B nu. För att markera. För att markera någonstans. Man är lite trött helt enkelt. Och nu kan man diskutera varför man vill ha ner. Men här och nu, vi är i påsktider och det ska offras saker och ting. Va? Vem är, så att säga, offerlam? Ja, ur ett Lecce-perspektiv så har man varit med om att vara offerlam ganska många gånger såklart. Ja. Men här och nu så finns det ju någon slags konsensus, skulle jag vilja säga, i italiensk fotboll och i Serie A. Ja. Att Palermo är ett acceptabelt, eller det är självförvållat situationer de befinner sig i. Men det gör de också till ett mycket, mycket lämpligt, alltså de kan inte förvänta sig någon hjälp från dem nu. Utan nu är de offerlammet, nu ska de slakta sig. Inte övertydligt, men lite sådär lagom. Man kan ju inte säga att de har haft domarna med sig den här säsongen i alla fall. Så får man ju tolka det hur man vill, men de har inte haft domarna med sig. Nej, alltså kanske det är övertydligt då, det får man argumentera för. Men det gäller ju också att vara stark, det vet vi alla som har härjat in i delar av serier och du som har gått upp mot makt och så vidare i Florens. Jag menar, är du svag som Società, är din klubb svag, är inte din ägare på tå, är inte din ägare lierad på rätt sätt, ja, men då åker du. Så är det. Då är du sårbar och det är klart att... Speciellt när du blir för gapig. Eller du blir för mycket helt enkelt. Mm. Då måste du markeras. Så är det. Och en sån markering skulle man kunna säga, jag gillar ju Serie B, det gillar du också, det gillar våra lyssnare. En sån markering... Ja, vi skiter i Serie A. Från och med nu gör vi det i alla fall i det här programmet. Det är ju Hellas Veronas case nu med Gazettan. Mm. Vi har ju pratat om Volpi, Setti, två stycken fotbollspresidenter som verkar ha ganska mycket gemensamt. De tycker väldigt mycket om varandra. De tycker väldigt mycket om varandra. I alla fall. Ja, det är punkt. Och Hellas Verona ägs via Luxemburg-företag som då kontrolleras, alltså holdingbolag som kontrolleras av vem då? Jo, Volpi. Säger Gazettan. Säger Gazettan. Och det är ju inte bara Gazettan som säger det här, utan det är ju allmänt känt. Och sen är det ju farligt med saker och ting som är allmänt kända. Utan de vi brukar källor gå emot och vända och vrida på. Ja, men det är det här du har pratat om tidigare och det är just det här som alltså, jag ska säga är ganska stort i Verona också bland fansen, för man vill ju veta vem ens president är och vem ens ägare är och hur mycket pengar den har och hur projektet i framtiden ska se ut. Ska vi köpa den nya Ronaldo eller ska vi köpa den nya Alfredsson? Precis.
Har vi den enda italienska oligarkens pengar, ja, eller har vi klädhandlare sett med sin, ja, Manila Grace? Manila Grace köper man ju inga nya Ronaldo med. Nej, det gör man inte. Och... utan däremot, man kan säga som för, så att säga, försvar för Setti, däremot om du är Setti och klok och hit och dit och har lite pengar, Olson Soliano, han är ju en utmärkt sportchef i ett sånt läge att, ja, inte... du kan inte maximera, men du kan göra grejer på en annan nivå. Sen vet vi inte om Sean Soliano, han kan säkert maximera också, men han har inte befunnit sig i en situation där han har testat, nej, max. Han har inte gått för max på den nivån hittills. Så att det finns väl anledning, oavsett vad som är sant här, så sitter Setti och Hellas i en ganska bra sits för att de sitter med en jävligt tajt sportchef. Så är det. Och en sportchef, pratade vi om det, som gick ganska hårt åt lokala journalisterna i Verona för några veckor sedan, såg du det? Alltså, det du gör för att undvika röken från den här Toscanen, det är ju som, jag vet inte vad jag ska säga, man får ju, som Bruno Conti, ja, eller Alessio Cerci, eller jag gillar rök, eller Vucinic, men jag gillar att suga in röken själv, jag gillar, ja, inte den passiva rökningen. Hur som helst, fortsätt. Jo, gick ju väldigt hårt åt de lokala journalisterna i en presskonferens efter att det hade gått dåligt under perioden för Hellas nu under vintern. Också en övning som är... vacker, oerhört vacker och nyttig viktig att titta på. Det är ju en sportchefsövning, ja, ja, som man har sett Corvina, men har sett alla sportchefer göra i något läge. När det blir för mycket kritik och när kritiken inte blir... jag ska inte säga att den inte är underbyggd, men... när det inte finns tillräckligt mycket kött på benet, då är det ju lätt som lokal journalist att liksom hitta fel i allting. Allt från laguttagningar till att gå tillbaka till sommarmerkaton och älta varför man köpte den och den spelaren. Och det är ju precis det man gör nu. Och helt plötsligt också börja ifrågasätta till exempel en Setti. Vad vill han med det här laget? Och det är ju livsfarligt för ett lag och en klubb mitt under säsongen när man ska gå upp i Serie B. Att man helt plötsligt börjar få pjatsan emot sig. För det är det som kan hända då om lokala journalister går för hårt. Och då är ju frågetecknet, för det första, man vill det ju är ha inte fansens... en lokal journalist. Ja. Nicola Binda, en av Calcio Mercato. Det är han och Ladisa som, ja, rattar Calcio Mercato på Gazzettan. Ja. Han är piemontese, han bor inte alls i det området. Så han är inte lokal journalist. Och man måste ju... det är klart att det går att argumentera för att Nicola Binda, som väl är en bra journalist, jag har ingen annan uppfattning än att han är duktig. Men varför kör han den nu? Det är klart att man måste ställa sig frågan, han kunde kört den stenhårt, han kanske har gjort det, bara att inte det har... Men just nu kommer striden upp. Ja. Men nu kom ju krönikan. Ja. Det var ingen nyhetstext, det var ingen spekulation var om vem för en, eller en kolumn. För förra gången den här spekulationen var vem, det var ju innan det var klart att Setti skulle ta Hellas, eller första dagarna. Då måste man ju spekulera, då ska du vända och vila på, ja, alla potentiella köpare hit och dit. Och då menar jag att det ältandet, vändandet, vridandet, det är en sak. Nu är vi bortanför det. Nu är vi under säsong. De är på väg upp. De är på väg upp direkt, eventuellt. De fightas med Livorno. Och då väljer Nicola Binda och Gazzettan. Det är klart att Gazzettan har chefredaktör och annat som... ja, men okej, du kan köra den här, ja, eftersom man inte, ja, ja, men eftersom man inte presenterar några källor, utan han skriver ju mer eller mindre så här är det. Eller, ja, han konstaterar att det är så här det ligger till. Och sen så tar han ju då exemplet, och det är väl... det är väl exempel som bekräftar att det här faktiskt är sant. Ja, det... Caccia, spelarköpet som gjordes i somras av Hellas Verona. Han skulle inte till Hellas, utan han skulle till Lo Spezia som storsatsade. Det vill säga Volpis klubb, ni hänger med nu, ja, va? Volpis klubb som kanske då cashar Hellas, ja, Verona, fast med, ja, Setti som front. Ja, exakt. Kanske. Och som det såg ut då under Mercato-tiderna i somras, så skulle Sforzini, den före detta Hellas-spelaren, tillbaka till Hellas, och det var han som skulle föra upp dem till Serie A som prima punta. Men någonting hände i Grosseto. Jo, man blev kvar i Serie B. Man skulle ju annars blivit neddegraderade. Och i och med att man blir kvar i Serie B så väljer man också behålla Sforzini. Och Caccia, som då är klar för Lo Spezia mer eller mindre, eller ja, affären är inte officiell, går helt plötsligt till Hellas Verona istället. Så att, där har ni. Utan protester, ska man också säga.
från och spel. Annars är ju den typen av spelaraffärer när man liksom går och snor en så pass tung spelare som man ändå är i Serie B. Av hyperkänsligt ska jag säga. Och backar man då bandet, för nu är man Nicola Binda här, så säger man point taken och tar det här VSB, vilket skulle bevisas. Ja, det här, nu har han lett någonting i bevis här. Det är i alla fall en del av... Ja, när jag gick i skolan på min tid, då var det i matten, då var det VSB, vilket skulle bevisas. Och det är det vi gör här hela tiden. Vi vänder och vrider och spekulerar, men vi bevisar också. Under Torones tid i Rom. Vi är ganska nära Saltmätargatan här, bara en sån sak. Det var ju under Torones tid du skrev VSB i skolan. Precis. Jag var ju lite av min klass Turon faktiskt. Det var så? Ja. Sen exakt vad det betyder vet jag inte. Jag var ännu en Roma-frukt. Shit vad jag är svag för Roma. För det gamla Roma. Nästan lika svag som jag är för det gamla Barca. En sak som är jävligt svagt också, det är batterierna. Ja, datorn här kan bara suga. 11% kvar, men det klarar vi. Vi kör på. Det är i alla fall, Setti, Volpi är någonting som vi kommer komma tillbaka till. Och ja. Binda kommer komma tillbaka till det, garanterat. För Setti, Volpi, jag har ju faktiskt, du var ju inne lite grann på det tidigare, att det finns faktiskt andra program av olika slag utanför vårt program. Ja. Även om inga andra program ens är i närheten av att vara lika bra såklart. Men så har jag faktiskt suttit i något sånt program och sagt att det som är överlägset mest intressant den här säsongen i italiensk fotboll, det är Hellas och Spezia. Ja. Och det tycker du också... Kanske, jag ska inte tvinga dig att tycka det. Nej, men det är någonting vi kommer komma tillbaka till om igen. Det här är någonting, här släpper inte vi, här har vi ögonen på bollen fullt ut. Va? Och jag menar, även om Spezia inte gör någon jättesäsong. Nu riskar man visserligen åka ur, men jag tror inte att man kommer hamna i ett sånt läge i slutändan. Utan man, ska på något sätt så kommer man knyta upp säcken och stanna kvar i Serie B. Spezia är ju ett lag som någon gång inom den närmsta framtiden, inom 5 år eller vad man ska säga, kommer att vara med i ett playoff, kommer att gå upp i Serie A. På ena sidan kan fotbollssystemet inte tacka nej till en ägare som är beredd att satsa pengar. Det är argumentet för att de kan inte tillåta sig åka ut, inte på något sätt. Å andra sidan har Volpi skött i Rapporti Institutionali, Romani och så vidare. Har han verkligen nätverkat på precis det rätta sättet så att han nu får den hjälp han behöver. Det är ju en väldigt intressant avslutning för Spezia på den här säsongen. Det är ju ett jättefint kvitto på hur man ska se på det här Spezia, hur man ska se på Volpi och hur Il Calcio ser på Volpi. Ja. Volpi. Vad tror du? Jag säger alltid att fotbollen har aldrig råd att tacka nej till ägare som vill satsa pengar och Volpi har mycket pengar, för det är väl Volpi. Det står och säger Volpi, men Volpi är ju en gammal fin inne mittfältare som jobbar ytterligare några mil längs kusten. Man åker ju till Kroton i södern och åker ju Spezia idag. Ja. Och när ni lyssnar på det programmet så är det igår. Mm. För att spela en blytung Salvezza match. Ja, och då vet ni vem som kommer att sänka Spezia, för det finns ju en Denilson Gabbianetta. Och eftersom vi gillar att säga saker och ting på engelska så hoppas vi på en coast to coast där. Att han går igenom hela planen och på något sätt petar in bollen. Finns ju till våra lyssnare, om man är intresserad av film, så finns det en väldigt vacker film som heter Basilicata Coast to Coast. Precis. Gjord vi rekommenderar Rocco Papaleo. Ja. Väldigt fint namn faktiskt. Omtyckt av Rocco Ponzio. Ja. Så att håll ögonen på vad som händer söderut. Och då kan man ju säga, vad händer söderut då? Ja, Crotone må ju bra av några poäng till såklart för att sätta Salvezza. Just nu 39 poäng, playout ligger på 37 poäng. Ja, så det är inte så att man här, visst man kan splitta den här matchen om man nu ska se lite cyniskt på det hela, och det gör vi ju gärna. Däremot så är det ju inte läge för, alltså Crotone kommer ju inte under några omständigheter förlora den här matchen, det är jag ganska säker på. Ska inte säga det vet du, Va? Det är ojämnt lag det där. Du, och Gabbianetta, på tal om ojämnt, han har ju sjuk. Världshistorien som mest ojämna spelare. Han slår upp som ojämnhet i ett uppslagsverk. Så bild på Gabbianetta. Vilket gör honom så fantastisk någonstans. Ja. Det är Nilsson Gabbianetta. Också ett fantastiskt spelaröde som man ju hoppas någonstans
Eller så hoppas man inte det. Men jag kommer ihåg ett videokack där du började hylla gabionetten. Sen har ju den fortsatt. Ja, det var också på Tyrones tid eller ungefär. Ungefär. Ja. Videokack 76. Ja, gabionetta är, där är man svag. Där är man svag. Så är det. Men ja, vad händer mer i Serie B då? Nej, men det är faktiskt jättespännande. Du har ju till exempel Ascoli i Grosseto som är ett sånt där ganska ödesmättat möte mellan ett Ascoli som också måste vinna för att slippa playout och för att inte riskera att hamna bland de tre sista. För det finns ändå möjlighet till det. Novara är ett lag som vi pratade om förra veckan som vi gillar och som går bra och åker till Cittadella. Livsfarlig match. Cittadella där faktiskt det italienska landslaget mötte Ryssland förra veckan. U21-landslaget pratar jag såklart om. Ett fint landslag för övrigt. Nu stannar jag till där mentalt i U21-landslaget och börjar tänka på alla de fint spelare som spelar. Det gör ju ett jätteintressant EM i sommar. Med, är det, ju, det är klart att det är fina spelare, för det här är ju ett frågeri om den vackraste fotbollen. Det är klart att de är vackra. Kan jag argumentera för att årgång, kan jag argumentera för att årgång 92-91 där omkring, 90-91, 92-93-94, alltså det spannet där är kanske det på länge i alla fall mest intressanta som Italien har fostrat fram. Och det kommer bli ännu bättre när Calcio Moderno Abodi får sin vilja fram. För en annan grej som både han och De Laurentiis är överens om, det är ju att Primavera-lagen ska få spela i C1. Där har vi ytterligare en del, vilket jag förstår poängen på ett sätt, men jag kan inte vara annat än emot. Liksom. Det, jag vill inte ha några juniorlag i några serier. Vad fan är det? Bedrövligt. Så tråkigt att vi inte ens pratar om det. Det kan vi ju återkomma till när det blir aktuellt. Nu kommer det inte bli aktuellt eftersom Legia Pro säger så starkt nej. Ja, de är ju inte så glada. Men för se om inte de blir överkörda här i något läge. Det finns väl en sån risk i alla fall. Ja. De är ju såklart jätte... Alltså, det finns ju inga pengar i så långt ner. Det finns väldigt, väldigt, väldigt lite pengar så ska jag säga, så långt ner i fotbollssystemet. Så det är klart att de har svårt att hålla emot här om A och B verkligen vill genomföra här. Och vem har en otroligt viktig roll i det här? Ja, men det är såklart Giovanni Malagò. Ja. Romanistan vi pratade om som tog över OS. Alltså det han tycker här kommer väga sjukt tungt. Så att håll ögonen på Malagò också. Vad han gör och inte gör. Han var för övrigt att träffa Liga Pro presidenten Macalli här i veckan och eftermötet. Tack. Var man väldigt nöjda och från båda håll sa man. Det ska man ju också någonstans säga när man kommer ut. Såklart. Så att Malagò är viktig. Skulle vilja berätta för dig också att Bari möter Livorno hemma. Det är en spännande match. Det känns som att Bari har fått lite luft under vingarna nu igen. Ja, det... Stutsat upp och börjat tuppa sig mot de andra lagen i Serie B. Det är ett ungt lag, men det är ett fint lag, måste jag säga. Det är en fin elva ändå han har där och fin trupp och så vidare. Ja. Men man ska också komma ihåg, Bari har ju 39 poäng utan minuspengen då. Så hade de varit i playoff. De hade varit i playoff. Samma poäng som Brescia. Ja. Tuff match i alla fall för Livorno och Paulinho tveksam till start. Nu pratar vi ju upp matcher. På ett sätt som vi absolut inte ska göra. Med tanke på att det här programmet kommer ut imorgon. Vi brukar ju prata ner matcher. Ja, faktiskt. Faktiskt. Precis. För vem bryr sig om matcher? Vill du säga några slutord om Derby d'Italia? Om Derby d'Italia, vad är det? Lecce mot Pavia. Ja, eller hur. Den matchen slutar ju som den gjorde. Nej, jag har egentligen inte så mycket att säga där. Utan jag tar del av... dit och sådär, men... Det fanns en tid när det inte fanns internet. Det fanns en tid när man var tvungen att ta till sig saker och ting. Ja. När det inte ens gick att ta till sig. Ja. Det fanns inte på TV, det fanns ingenstans. Vi gör i alla fall ett försök. Och försök. Det är såklart för er skull. Det är för vår skull. För vår skull. Tack för att ni lyssnade. Glöm aldrig att världens bästa fotbollsspelare är Facundo Roncaglia. Sabato. Na ballata. Så är det. Och nu är det så mycket sol här så jag ser ingenting. Nästan lite som il sole del sud. Du, nu måste jag chilla bort. Nu har min Lundborg ringt typ 10 gånger under programmet. Det känns sådär.
così. Snälla, vad är det?